Du såg inte det där, va? Eller hur? I så fall hade du varit mer amazed. Jag satt på TikTok. Jag förstår det. Okej, det var fan fett. Det var rätt coolt. Du malde först två i ett slag. Och sen de andra två i ett. Ja, precis. Jag behövde... Jag brände 3 kalorier nu. När jag gjorde det där. Jag skulle säga, jo. I USA så pågår det någon typ stock market grej. Ja. Vet du vad det är? Ja, jag vet. Jag har sett mycket memes om det. Det är typ... Jag vet inte, aktien av Nokia eller någonting har gått upp med 1000%. Och det är jättemånga som har investerat i det. Och tänker, jäklar, nu kommer jag bli rik, woohoo. För att det går upp, snyggt, för det går upp så mycket i värde. Men de tänker, för om alla helt plötsligt blir rika, då kommer alla vara fattiga. Jag vet. Det är som så många personer investerat flera tusen dollar och har fått ut typ 200 000. Tänk all inflation som kommer vara om typ en månad. Det allra roligaste tycker jag, det är att den här appen som den mycket Robin Hood. Den typ stängdes ner eller någonting. Nej, det de gjorde så att man inte kunde köpa mer aktier. Ja men de gjorde så att man inte kan köpa aktier, så att säga. Och anledningen var för att de rika förlorade pengar och de fattiga fick pengar. Ja, det är det jag blev så glad. Och för amerikanerna, de är så arga. De är så arga och de gnäller så mycket. Jag hoppas så mycket just nu att typ, den amerikanska staten kommer göra någon skit så att jag vet inte, alla som har fått sina pengar kommer typ bli dömda för något brott eller någonting. Det kommer bli sånt uppror. Det kommer vara så kul att läsa om. I just wanna watch the Americans burn. Ja. Men det var så kul. De fattiga amerikanerna som liksom sitter med sina rövar på Reddit och följer kommandon. Och sen tror de att de är experter på aktier. De blir rika. Och sen USA drar den no you. Ja, USA drar alltså, no you. För att de rika bara dö. Jag är inte rik längre. För att lägga av sina pengar. Man tänker på det. USA kommer ju bli korrupt om de rika... Om de fattiga inte håller... Stanna. Okej, jag försöker. Om de fattiga håller sig... Om de... För att USA inte ska bli korrupt så måste de fattiga fortsätta vara fattiga och de rika måste fortsätta vara rika. Du gjorde ett massive fel när du sa det där. Och du sa om USA inte ska bli korrupt. Säger du att de är the golden boy just nu? Det här är inte vad jag sa. Vad säger om allt? Det är laggade. Du sa precis att om USA... om USA, vad heter det, skulle det bli korrupt. Du säger alltså att nu är USA inte korrupt. Nu är det liksom en, okay, en det skulle förebild bli mer för resten av världen. Deras ekonomi och allt som kapitalismen och allt de någonsin byggt upp kommer förstöras. Vore inte det avskrymt? Det hade varit skitkul. Ryssarna kan bara dra in. För de bara det hade pengar inte påverkat oss någonting alls. Vi hade fått ett skratt av det och det är allt. Och det hade varit värt allt lidande. Ja. Så du snyggt det där var? Det var coolt. Så du snyggt jag är. Eller ja, ursäkta du... Eller? Du är inte snygg. Du är gudomlig. Jag vet. Varför träffade inte han den andra förut? Jo, men vagnen rörde på sig. Jaha. Sluta med dig. Åh, jag är så less. Jag vill bara typ gå nu. Och så en månad, om det här inte stängs ner nu med det här, då kommer 1 krona värd $2. What the fuck? Du, det finns ju rebellskepp i det här systemet. No, this can't be good. Oj, sen. Är det där Ninth Sister som åker i den här skiten? Allra troligen. För det är hennes skepp. Det är om hon typ skickar iväg sin pilot och drar. Och gör det. Okay.
Det roliga är att hon kan inte flyga där om hon hade velat, för hennes händer är för stora. Nästan inget skepp är... nästan inget skepp är någonsin gjort för att någon med stora händer ska kunna köra. Det är faktiskt jävligt kul. Så alla personer som är stora, de måste ha fraktskepp för sig själva och ha druider som styr åt dem. För typ 2 veckor sedan, $1 var värd 9,3 kronor. Den är värd 8,3 nu. Jag trodde aldrig att aktier och ekonomi och sån skit skulle vara kul. Nej, inte heller. Amerikaner, de fortsätter att överraska oss. De gör det hela tiden. Du, försök förlora här. Ja, jag vet, jag ska inte göra något. Your mom. Jävla såg du. Det gjorde ingenting där, va? inte en knapptryckning. Jag undrar vad som är med inte trycka här nu. Ja, det var... Man kunde. Det var mycket mindre episkt än vad jag trodde det skulle vara. Det var extremt odramatiskt. Jag trodde att hon skulle göra typ som Vader. Han fick en egen cinematic kill. Inte hon. Hon bara, nej, nu står du kvar. Så hugger jag ner dig. Alltså, jag har Baby Yoda som observerar mig och känner mig blessed i själ. Ja. Oh. Gull, gull. Jag vill ha haft en sån här Baby Yoda docka, mannequin, i så här real life size, men de kostar 4 000. Skönt. Jag känner 3 personer som har den. Du är inte en av dem. Hur känns det? Mm. Nej, det känns ändå som jag hade hellre velat spendera pengar på Lego. Ja. Eller på faktiskt en lightsaber. Men ta beställen från eBay. Nej, men eBay är så oriktigt. Det kan lika gärna vara falskt. Ja, men en från eBay från Galaxy's Edge. Nej, men man vet ju inte att det är från Galaxy's Edge. Nej, men... Det kan ju lika gärna vara gjort hos en indier. Som här, jag ska svetsa. Men läs descriptionen, för den där blästern enligt lagen så får man faktiskt inte ha falsk marknadsföring. Den där blästern är en DH17-modell. Nu vet du det. Tack. Det är samma modell DH17. Som han. Det är samma modell som han Solos blaster, fast den där är mycket mer vad säger man, avancerad. Sagt. Stämmer det? Eller Solos är extremt mycket mer avancerad. Inte mer avancerad, men han Solos är mer avancerad, för den kan egentligen sammankopplas med en rifle. Men den där är nyare. Och den gör inte mer... Han Solos gör mer skada, för den skjuter mer energi, men den har sämre rekyl, sämre accuracy och sen sämre range. Jag saknar Fallen Order. Har du sett alla Fallen Order? Nej. Ursäkta, va? Battlefront 2. Har du sett alla Battlefront 2 memes jag skickat till dig? De är roliga. Jag vet inte, jag minns inte att du skickade någon till mig. Men jag har skickat typ 5. När? Videor. Men när? Ja, men lite då. Jag vet inte, jag skickade väl en senast förra veckan. Jag kommer inte ihåg att jag någonsin har fått en Battlefront 2 video om dig. Men jag får att du spolar över alla mina TikToks. Nej, faktiskt inte. Bara alla enemy grejer. Det är den där jag spolar över. TikToks kollar jag faktiskt på, för ibland är de faktiskt roliga. Ibland blir jag mer besviken på verkligheten. That's gratitude for you. You've been surviving on your own for so long that it's impossible to trust anyone. And it's what's kept you alive. But this is about something bigger than just surviving. Like what? Like rebuilding the Jedi Order. Min mamma och pappa sa att de skulle gå hämta Pepsi till mig, men det har de inte gjort. Jag tror. Fan. Vi får cancella dem.
Jag bara skriver på Twitter. De är körda. De ringer från jobbet sen imorgon. På sparken. Ja, på sparken. Nej, vi måste släppa taget. Vadå då? Nej. Fan, det står... Du har gjort hemska saker på Twitter. Du är cancelled. Tyvärr. Attans. Man är cancelled på Twitter, då får man ingen sjukvård i Sverige. Ja! Man bryter benen, man får anlita en veterinär. För man är lagligt sett inte en människa längre. Man är ett djur som inte respekterar lagarna. Vildbäst. Ja. Hur länge ska jag spela? Du sa 3. Hur mycket Gotham ska vi se? Men du kan nog bara köra 18 minuter till typ. Jag kan nog vara uppe till 3:30. Så kör i 50 minuter till. Kan du vara uppe till 3:30? Okej, visst. Det blir bra. Bra, då kör vi så. Jag är nöjd med. Äntligen. Åh, skönt. Nu får jag customisa. Nej! Nej, jag får inte customisa! Du måste dra till Dathomir! Nej, det tror jag inte. Jag måste göra klart Bogano. Jag måste gå till den första bänken i Bogano innan. Jaha. Mm. Måste jag göra det här nu eller kan jag göra det här sen? Jag måste gå hit och prata. Grease måste säga att han inte har tid innan jag kan gå dit. Alltså Grease har en sån... Han har lika bra character development som Zuko. Ja, faktiskt. Har du någonsin checkat det här med plantorna? Har du någonsin gjort dem? Jag har klarat åtminstone hälften, vet jag. Ja, alla. Alltså, men egentligen... jag vet inte, hur fan hittar man plantor? Nej, men det är samma sak som... istället för typ... vad heter de? Crates och Echoes. Så kan man hitta en planta. Det är typ samma sak. Det är en secret. Så om man vill få 100% måste man hitta alla. Det är inte så svårt. Men de är meningslösa. Men det är en sån här detalj jag tycker. Det är bara roligt att den finns. Ja. Varje meningslös detalj gör någonting lite. I wrote it. Years ago. Alltså jag torkar av min dator hela tiden. Jag kommer få, du vet det. Vad heter det? Vätskeskador av all skärmrengöring. Men Sears, jag vet, jag har hört det här samtalet så många gånger nu. Varför finns ingen option för att hoppa över cutscenes? Det är så dumt. Jag vet inte, Sears, snälla. Jag har pratat med dig så mycket. Du minns det bara inte. Snälla, hon är inte Force Echo. Nej. Snälla Sir, försök minnas. Du använder handsprit. För att torka av din skärm. Du gör den bara mer äcklig. Nej. Jo. Nej. Hepp. Exakt. Jag gillar att Grease använder högtalaren trots att den är bara 3 meter framför oss. 4 meter bort. Ja, precis. Han investerar 100 000 i dem, okej? Okay? Låt han leva. Han vill leka med. Han hade inte ens behövt ropa för att de skulle hört, även om han hade låst in sig. Hur kan den inte finnas i Lego? Jag känner mig förrörd. Jag har väntat så länge på att få den där i Lego. A Jedi I knew discovered it before the purge. You won't find it on any maps. The Empire doesn't know this place exists. No. So, what's the plan? Will you hide out here? We're done hiding, Cal. See that structure over there? I believe that vault holds the key to rebuilding the Jedi Order. But it requires someone strong in the Force to pass its test. And since you're not a Jedi anymore, that's I know you don't trust me. And I'm not really sure I trust you. But we have a common enemy and a common cause. I'll share your plan after you reach the vault. Direct to Pepsi.
somewhere I think you should meet. May the force be with you. Vad nu? Förlåt, det är så dryg och blåser i micken. Du är the peak of humor. Guess I'm looking for a Jedi then. But if there's already one here, why does Seer need me? Oh nej fan, jag glömde. Jävlar, vilken orkan du bor i. Det är storm här. Ja, jag mediterar, save spots, bla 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 bla. Jag tänker inte ens vila här. Ja, jag har bilat. Okej, jag kan det. Ja. Jag är lite inte störd utan dig. Jag är mer störd av att jag måste kolla på den här cutscenen för 17 gånger. Jag gör det inte för att störa dig. Jag gör det för i partiet kan man ju lyssna på sig själv då man pratar i micken. Jaha, det visste jag inte. Jag hade behövt använda den. Jag låter så rolig. Jag vet, du är ju i princip en stand-up-komiker. Ja. Åh, vad drygt, jag måste göra det här. Ja, men ja, jag vet var det bor. Jag ser ju stället. Jag kan använda en karta. Jag fick typ godkänt i orientering, okej? Okay? Ja, man rör sig fram och tillbaka, bla bla bla. Try experimenting. Ja, jag gör ju det. Alltså, den här tar så... Den här tar 3 minuter... Så lång tid. Jag zoomar ju hela tiden. Så, tack. Klar? Jag ser det unexplored path. Jag ser... Tack. Any ideas? How to get across this gap somehow. Is it one? Whoa! How'd you know that would work? Wait, you didn't? I hear you, but there's something over here I want to explore. Fan, ska jag inte hit? Jag tror det skulle hit. Tekniskt sett kan man soppa upp en sån här spruta i sin röv. Och så pruttar man, och så... Vet du, drar man nu så det blir så här vakuum så den suger i prutten och så injicerar man det i sin bloodstream. Du, det här är så mycket vi pratat med dig. Jag visste precis vad du skulle säga innan du sagt det. Jag förstod exakt vad du skulle säga. Jag förstod inte vartenda ord hade jag inte listat ut. Men var ämnet det var du skulle prata om, förstod jag. Nu får jag äntligen customisa min lightsaber. Han var kul. Han är så söt. Han haltar. Well, your scomp link is busted, but this should help you get moving for now. Okej, okay. Try that. Vad söt han är. The vault. Yeah, that's where I was headed too. Okej, okay. Well, first we gotta figure out a way out of this place. Hade jag varit... vad fan heter det? Jag kommer inte ihåg vad skådisen heter. Cameron McGonagall. Ja, just det, Cameron. Hade jag varit han när jag hade börjat skådespela, då hade jag begärt att jag hade fått en modell av BD-1 bara att ha som att typ men ha. Man kan ju inte vara Cal Kestis liksom, även skådespelare man bara en skådis och inte prata. Nu ska jag skada mig också, lära mig av det mesta. Nu kommer jag misslyckas med vår utmaning här.
Nej, men där kan du inte kontrollera då. Nej, jag vet. Har du sett de här utmaningarna, Fallen Order, typ när de testar vad man typ kan göra? Ja, men typ beating Fallen Order without using a lightsaber. Jag har hört talas om dem, det vet jag. Mm. Jag tycker du ska kolla på dem, de är väldigt underhållande. Det, typ, det handlar om att de, han ska testa om man bara går och döda folk med force push och den här evasive kick. Okej. Mm. Så i princip att när han möter fladdermusen så sparkar han ihjäl den. Vad kul. Eller Ninth Sister eller Second Sister eller Malikos, han sparkar dem bara. För det enda han kan göra. Och alla stormtroopers använder force push, det är jättekul. Just ja. Customize. Mm. Det var skönt. Okej. Jag vill ha den. Jag ska ha... Oh, vilken ska man ha? Fin. Den är också fin. Obi-Wan. Nej. Hon har låst upp typ alla redan. Mm, det har ju alla. Det har literally alla. Ja. Jag ska ta dem som ser ut som... min lightsaber jag hade tänkt att göra, eller så mycket som möjligt, så kanske den där skulle passa då. Du challenge, gör din lightsaber så ful som möjligt. Nej, snälla, så kast det bara. Okay. Går så liten som det bara går, och ful och allting. Okej, okay, ful. Jag vet vilken jag tycker den här ska vara. Den här tycker jag är jätteful. Det ska vara så smärtsamt för dig. Nej, den här är ful. Ja, men usch. Den här är fulast. Nej. Och sen tycker jag att den. Vilken? Vänster, den. Den här. Början Result 2. Men det är ju tejp. Nej, men jag tycker det är snyggt. Det är ju läderband. Jag tycker det är jättesnyggt. Den här hade jag haft annars. För det här är ungefär så jag tänker göra min. Den här skulle det nog kunna vara, men... möjligtvis den. Jag ska se vilka andra alternativ vi har. Jag vet, jag gillar inte den här. Och jag gillar inte den här. Den är kul. Den här är väldigt kul. Umbrain campaign. Den passar inte. Vilken av de här? Antingen den Vegito eller Umbaran. Det står mellan de två. Mm, jag tycker nog den här är fulast. Den här ser rostig ut. Ja, och den matchar inte alls. Mm, nu tar vi den. Gud. You have cursed me. Mm. Den här är ganska ful. När man lägger till den. Fast den typ matchar. Nej, jag tycker inte den matchar alls. Den där. Du, det är typ den. Den här gillar jag i vanliga fall, men inte nu. Den här matchen, det är ju den. Så nu tar du det fulaste materialet. Mm, det är typ... Ta typ röd. Den är inte snygg alls. Okej, vi ska kolla här. Den ser ju rostig ut, men ändå. Jag tycker att den var ganska snygg. Till rosten var det riktigt ful, vi ska se. Kan finnas någon värre. Den här är ju brun. Men ändå, det ser lite svart ut. Den ser typ svart ut. Rosa ser ju jättecoolt ut när det är rost annars. Så det passar inte in. Ja, det får bli röd. Och så måste jag ta den fulaste lightsaber-coloren av alla. Röd. Nej! Jag gillar verkligen inte orange. Nej! Jag kört med den så... Åh, nej! Jag kommer ihåg att man bara kunde välja mellan orange, grön och blå. Mm. Jag kunde aldrig välja mellan orange, för jag beställde för sent. Jaha, men... Annars gillar jag inte Indigo. Jag gillar inte den. Ska jag köra med den? Ja. Jag har aldrig kört med Indigo. Då kan jag kolla också.
Jag har aldrig kört med en Digo i mitt liv. Nej, vänta lite. Jag tänkte köra lite biologi nu, men det här är för inte tejning. Vänta. Indig. Du får på de fulaste kläderna också. Nej, vänta lite nu. Det är Indigo jag har kört med, det är Purple jag aldrig har kört med. Lila är ju skitsnygg. Den är snygg, men fan, Indigo, det är Mace Windows i Clone Wars. Okej, den... Har du... Kör med orange. Ja, jag kör med orange. Grön gillar jag inte i Fallen Order. Men jag står verkligen inte ut med att köra med den mer. Jag kör med orange. Usch. Alltså, byter de fulaste kläderna. Fulaste Mantis, Be The One och Cal. Customization. Appearance. Inte den. Poncho. Det är typ den orange. Den passar ju ändå rätt bra. Gul kanske. Yeah. Nej, det tycker jag var ganska hyfsad. Den här, nej! Den här. Nej. Ja, det är typ den. De andra är ju ganska... Eller typ den är uppen till vänster. Vänta, den här. Men den har ju ett mönster. Kolla på den här. Fan, okej. Ta den, Recon. Man har ju fan bara dragit av skinnet på en ko. Ta den vänster, pilot. Den här tycker pilot, jag. För den matchar inte. Nej, den matchar inte. Be the one. Alltså, stackars be the one. Jag gillar inte den här tröjan. Trilla kommer se dig och dö av ögoninflammation. Jag gillar inte den gröna heller. Den här tycker jag, den här är Joker. Den. Den här är Joker. Ja, det är det. Shareplay stoppas om 5 minuter, varför det? Sluta. Varför då? Vi har seriöst haft på Shareplay en halvtimme. Gavin Prime, om du kollar på bilden på Gavin Prime där till höger. Till och med den är rostig. Ja. Åh gud, den här är ju rostig. Det där är ju ren rost bara. Den där gillar jag egentligen. What the fuck? Jag har aldrig kört med guld. De är nog nya. Nu tar den rostiga. Ja, jag ska göra det. Den var fulast. Jag gillar inte den gula. Och sen gul Mantis. Den här tycker jag är snygg. Den här är snygg ful. Det här är ett sånt här skepp man skulle kunna se, som man inte gillar när man ser det första gången, men sen man vänjer sig och tycker om den. Mm. Den är vit, den är tråkig som satan, men den är ju liksom inte ful. Det är bara Republic. Nej fan, det får ni inte. Jag tror att det är antingen Smuggler eller Republic, tycker jag. Gul har ju en färg åtminstone. Nej, men den är inte snygg. Den är inte snygg. Men den har färg och den är lite kromad där fram. Den här är ju bara fan, den här är ju bara, de har bara brytit. Okej, den. Ta den. Fy fan. De har brytit den rå metallen och satt ihop den. Ja. Nu. Åh nej. Varför sa du åt mig att göra det här? Nej, vad fan, det här behöver jag inte ta längre. Jag behöver ju inte dem. Men, hur går det för dig? Jag är så bra på hoppa. Ja. That's where we need to go. I can feel it. Min tens dog. Jag hoppas inte batterierna dog. Köper jag stoppas om 3 minuter. Är det bestämt att jag ska möta den allsmäktige? Det kommer ta för lång tid. Men ska jag skita i den verkligen? Vi kan ta den sen, i så fall. Okay. Nej, men kan vi inte köra den nu? Det spelar ingen roll. Men, okej då. Om jag ändå ska göra den, så ska vi göra det? Jag vill fightas. Ska du dör hos honom, så kan vi se Gotham. Gud, vi kan försöka. Och om jag hinner döda han tills dess. Vi får se bra igen. I värsta fall får vi väl dygna då. Ja, det är bra för mig. Jag har ingenting jag ska göra imorgon. Jag ska bara gå promenadis med Molly Musis.
Hon har varit så gosig då. Hon bara ville lägga PV:n. Ja. No. Nu jävlar. Ogdo, son of Bogdo. Scheissen, jag har fått halva mitt liv. Tacka, tacka. Nice. Tacka, tacka. Det tog 3 sekunder. Jag fick inte in. Jag fick inte det in gjorde det för mig med. Jag kunde inte slå honom först heller, så jag behövde springa förbi honom. Jag är så van med att Dodge är på fyrkant nu. För att jag har kört Mafia 3 de senaste 2 dagarna. Jag måste lära mig att Dodge är på cirkel. Gud vad länge sedan jag körde det här spelet. Jag har längtat så mycket. Du... Så allra tidigast så var det augusti jag körde det här sist. Då var jag 17. Jag hade inte körkort då. Mm. Nu får du starta SharePlay. Jag såg en thumbnail på Minecraft. Hardcore, han hade VR-glasögon på sig. Nej, han hade inte på hardcore åtminstone. I sådana fall var det på en annan värld. För han har inte gjort det på hardcore och han har inte gjort det på sin andra. Alltså du... Nej, jag sen, är här bak. Sen jag började cykla så mina lår har blivit så muskulösa. Oj, oj, oj. Innan så var det bara typ fett. Nu kan man se musklerna stå på typ. Kör buddy, kör. Jag ska skicka video. Försök inte bli för kåt. Mm. Du äcklar mig redan. Hade vi haft en egen kul tillsammans hade vi blivit utslagen. Fan, jag minns inte vart jag gick förut. Gick jag upp hit förut? Oh, batterierna i min tens har dött. Nu kommer jag tappa fokus. Åh, vad jag är långt bak. The Great Divide, jada jada jada. Så är det inte här. Bogdo, son of Bogdo, I have come to bargain. Okej, okay, du ska få äta. Han får äta upp den där råttan först, så du hade gjort det här. Vänta lite, jag ska pausa lite bara. Jag skulle bara säga godnatt. Du glömde min Pepsi. Du glömde min Pepsi. Nej, du! Ja, bra. Ja, den glassen har du uppe, va? Ja, den är uppe. Ja, men den har nu. Mm. Puss, puss. Puss, puss. Jag ställer den på lådan. Ja, det är bra. Nu kommer jag att dö. Vad du? Så säger du det. Du glömde min Pepsi. Ja. Jag hade aldrig klarat av det, för jag hade fått typ skuld. Jag hade fått, fan heter det? Medkänslor, eller nu vad det heter. Du är för weak. Ja. Du är... Du weak. Ja, alltså, jag hade aldrig kunnat vara en Karen. Jag är för snäll för det. Jag har ingen Karen någon annan gång. Hej. Han andas så tungt. Så tungt. Han är så excited för att äntligen få möta en motståndare. Åh gud, nej! Jag glömde att jag inte hade wallrun. Nej. What? Jag dödade honom! Vad? Jag dödade honom! Vad fan? Jag tittar bort i 2 sekunder!